vi på norra tippen av Formentera. Där det är en lång sträcka strand. Och här är då västra sidan där vi har ankrat. Och där är östra sidan där ingen har ankrat. I förra avsnittet lärde vi känna nya seglarvänner och bland annat fick vi fly en stökig ankring på Ibiza. Och här framme har vi en sandslottsbyggare. Vi får gå fram och intervjua honom. Vad säger du om kvaliteten på sanden här? Ja, det är hyfsat. Hyfsat. Mm. Från 1 till 10 får den en... Ja, det är för tidigt än. Det är för tidigt än, ja. Återkommer. Det här är ju för roligt. Ja. Vad säger du om kvaliteten? Nej, det var skitkvalitet. Det är bara rasa. Det är bara rasa. Är det inte byggande? Nej. Nej. Det var inte. Kör vi hem. Turar. Ja. Ja, ta en öl. Då är vi tillbaka på Formentera. Vi stack hit igår. Vi låg på ostsidan och det skulle bli ostlig vind och dyningar från ost. Vi har tänkt oss till Mallorca, men det får vänta tills vindarna och dyningarna är rätt. Och då kan vi ligga här så gott som någon annanstans. Och det roliga med detta är ju att vi är på norra sidan av Formentera. Man ser till Ibiza härifrån. Och på ena sidan är det jättevågigt och blåser därifrån. Och på andra sidan är det hyfsat lugnt. Det kommer dyningar från färger istället. Men det kan vi leva med. Och vattnet är fantastiskt. Det är så blått. Många nyanser av blått. Så det är helt underbart. Ja, och det blåser lite. Det fläktar gott. Men blir inte så supervarm. Så vi får se när det blir Mallorca. Kanske om 2 dagar. Eller 3 eller 4. Får bli när det blir. Och här har vi en liten rackare. Där skulle man väl kunna bo. Hur många våningar? 1, 2, 3, 4 våningar. Ja, jag är bäst att gå fram och stänga luckan. Det är ju inte så käckt om det stänker in nu när vi ska sova. Vart är vi på väg? Men det blir ju rätt jävla varmt då som man stänger. Till Mallorca. Där framme ligger inte Mallorca, för det ligger där uppe. Men vi tar lite sydligare kurs eftersom vinden ska vrida. Och jag går ner och stänger luckorna. För även om det blir varmt, det är väl bättre det än att det blir blött där inne. Mot Mallorca. Då var nästa anhalt Santa Ponsa. Ankarlantern, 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 ankarlantern. Massa båtar vi känner igen. Nirvana. Och på denna sidan har vi Solitude. Och längre fram finns det Fiesta och Beyond och Songbird.
Det är lite reunion här i Santa Ponsa. Så nu när dagen går så går allt för lägger sig. Färdiga för idag. Och solen är på väg upp. Där har vi fiesta. Ja, då är vi i Santa Ponsa heter det. Det här är jättevarmt. Jag måste hoppa i vattnet. Oh. It's a bread box tea light holder for you. There you go. Beautiful. There you go. It went to crumbs a minute ago, but we just managed to fix it a little bit. So you might. Thank you, Nick. There you go. So I just put this on the. Isn't it just beautiful? There you go. Och här producerar vi vatten för att kunna leka med vår nya maskin. Och kunna göra is. Ja, vi är självförsörjande på is som tur är. Ja, ligger nu kvar. Ja, ska inte störa dig. Nej. Nej. Jag filmar när det blir isbitar. Så här ser det ut i ankringen. Nu händer här grejer. Oj, så låter den lite. Men det blir väldigt... Isbitarna ser väldigt små ut, men de kanske bara blir sådana små. Titta! Ja. Ja. Ja, vi får nu vänta lite till. Hej alla vad, då blir det barnprogram. Nu ska vi se vad farbror Frej tar fram. Hoppeli hoppeli. En liten fredagsdrink. En tisdag. Och så. Ja. Så. Först jag nu sa jag ju redan vad som skulle komma. Titta. Ja. Inte för mycket Coca-Cola, då blir det lite svagt. Och så lite Coca-Cola till sig. Det var färdigt. Det är färdigt. Skål! Skål! Så, vad ska vi göra idag? Roadtrip! Roadtrip! Det här ska vi. Men vi vet inte riktigt vad vi ska, va? Nej. Jo. Ikea. Mamma och pappa kör bil. De som tar hand om oss själva. Ja. Nu ska vi ha en bil där vi får plats med Nick i baksätet. Ja. Han är 2,20 lång. Det var så mysigt här i Andrax. Och här kan man tydligen lägga sig på boj. Och vill man ankra får man nu göra det utanför piren. Ja. Men nu vet vi vad alla knapparna är till och så. Och sen så trycker man bara på den där så kommer AC:n igång. Så. Stängs den av varje gång? Jag stängde av den innan bara för att få visa att vi sätter på den här framme. Så att vi vet hur man gör, att man sätter på AC:n med den knappen där. Kan inte den här vägen eller? Nej. Och där uppe är berg uppe bland molnen. Det ska vi inte. Det är högt. Men bara känslan av att sitta i en bil. Och det är kallt. Och det är kallt. Kommer... Svart och skönt.
Sen har vi hittat ett nytt sätt här så vi har kartläsaren där bak. Det funkar skitbra faktiskt. Ja, vad fint. Nu är vi på väg neråt igen. Det gör inte något. Här kommer Dora från andra hållet och cyklar upp. Ja, här var faktiskt lite jobbigare. Då går in här. Får du pitstop. Och där hittar vi ledarna. nej. Inte ska väl det. Inte ska väl jag sitta där. Har vi kommit till Palma. Och så letar vi efter ett ställe att käka på. Och här var vi alldeles nyss. Men nu har vi gått ett varv runt kvarteret. Now we're back. Okej. Jag går bort och säger till honom att nu är vi här igen. Här är vi i den fina parken. Och varmt är det. Ja. Nu har vi kommit fram till framsidan. Var det jobbigt att gå i trapporna? Nej. Inte alls. Här har vi småbåtshamnen i Palma. Så fortsätter vår roadtrip. Nu är vi på Mediamarkt. Mediamarkt. Var är vi nu då? Var är vi nu? Nu är vi på Mercanautic. Nu ska vi köpa båtgrejer. Här. Så har vi varit och shoppat. Har vi köpt 5 Ja. men de har köpt 4, vi köpte bara 2. Ja. Men vi har bara en sida på vår linje, de har Det var 2 sidor på sin linje. Vad var fyndigaste vi köpte? Det var packningssats till Japskutoaletten. Kostade? 150 kronor. Där vi har annars betalat. Plötsligt händer det. Vi får se om alla delarna är där, men de har nog varit ut. Kanske därför. Ja. Det är själva Jokkmokk som fattar. Det blev inte Ikea, men det blev Excellent Swedish Supplies. Spännande att se vad de har här. Då har vi handlat en saft, knäckebröd och en Svennes. 140 spänn. Det är som hittat. We're off. How are you guys doing? We're fine. I'll see you guys soon, I guess. Yes, we will. I'm so busy. Thank you too. It looks good, doesn't it? It's up there. This guy's taking forever. The great storage. Travels, my friends. I'll see you around. I'll keep seeing you on YouTube. Ja! Då är det dags att lämna Santa Ponsa där vi har varit i drygt en vecka. Hängt med Fiesta Dos och Lady Tamarind. Och några andra svenskbåtar som har kommit och gått. Så nu är det dags för oss att dra också. Det blir Porto Soler nästa. Och där har vi vårt ölstopp vi hade häromdagen. Ricardo Roca kan det heta. Ute på klippan. Då filmar jag ner på små söta segelbåtar. Nu är det vi som är den lilla söta segelbåten. Hoppa igen då. Där. Det var roligt. Den är längst fram där nu. Ja, jag är på väg. Ta fram fiskespöet, Alf. Svärdfisk. Det är väl gott.
Vad blir den av? Då är vi snart framme i Portesoller, eller hur man nu säger. Portesoller. Får du simma bort där och se så ankar att det är bra. Mm. Hej då. Och vad händer idag då? Vi ska väl åka tåg. Spårvagn ska vi åka. Åka spårvagn till Söller. Och slänga sopor. All aboard! Ja, det fläktar. Inga människor på strandet. Var är vi? Var är vi? Här är vi. Taipan. Och vad tycker du om spåret här? Lite skabbigt här, men det är vanlig bignolräl. Det är Okej. helsvetsat och sen har de satt någon plåt. Så det är inte gaturäl som man brukar ha. Så, okej. Och de har inte Edilon-massa här runt heller. Det så de hade på något annat ställe här. Jaha. Är det bra eller dåligt? Det är dåligt att de inte har Edilon, men det är också lite äldre här. Okej. Jag kan filma sen och visa när de har Edilon. Ja. Sånt som de har i Göteborg som jag har visat dig där 100 gånger. Det kommer du väl ihåg? Ja, oh ja. Minst gör jag det. No problem. Oh, vad fint. Om inte det hade varit för de här Coca-Cola-bilarna.
när man åker tillbaks till Portosello kan man vara lite ekonomisk och ta bussen. Men vi är inte riktigt säkra på vad vi har betalat. 3 euro kan det kosta för oss bägge eller per person. Vi vet inte, vi får se sen. Inte lika mysigt, men han är lite luftig. Ja, han är svalare. Ja. Då lämnar vi Portosello efter en stökig natt. Det kom några konstiga vindar, byvindar på 30 knop. Ja, mest hela kvällen och natten. Allt har inte sovit så mycket. Liknat morgonen. Och det var varma vindar från syd. Jättevarma vindar. Nu är det alldeles lugnt. Och vi ger oss österut. Har du sovit något i natt? Nej, det har varit en spännande natt. Är det? Jag har blåst som sören i den lilla viken. Ja. Men från vilket håll? Söderifrån, så det skulle varit väldigt skyddade, men det har inte funkat alls, utan det har snurrat runt där nere. Och, ja, lite krockar, tre krockar på natten med båtar. Och... Vi eller andra båtar? Andra båtar. Vi krockar inte. Ja. Ja, sen det var fullt upp, så någon gång vid 5:30 så somnade jag. Ja. Våra vänner på Nomad Citizen, de hade också en historia att berätta, sa de. Det var lite mer action överallt. Ja, men de hade någon motorbåt bredvid sig som var i 1,5 timme där borta och bara körde in bland småbåtar och allt möjligt. Så det var kaos. Så i morse låg där lite båtar ihop ankrade. Som nog inte var riktigt meningen. Nej, hela tiden är det något. Ja. Så nu tar vi oss vidare till nordostspetsen på Mallorca. Vi får se var vi landar. Hej då Portosello. Det var en rejält stor båt. Segelbåten kommer att gömmas bakom. Nomad Citizen disappears. Och nu närmar vi oss Mallorcas nordöstra spets. Cap de Formentor har vi där. Cap de Catalunya har vi där. Cap Tienal har vi där. Och där mötte vi en stor svensk båt. Jag glömde att filma dem på nära håll. Cap de Formentor. Mallorcas nordöstra hörn. Det ser stort ut. Det ser ut som det kan finnas plats för oss. Ja, men ska det vara strandbåten? Ja. Så kaxiga var vi. Det var när vi låg i Santa Ponsa och besökte denna mysiga restaurang. Det ser mysigt ut.
De här tre har lurat oss 8 timmars dingefärd långt iväg för att äta lite paella. Ja, vad gör man inte? Det var för filma. Så får kapten Alf den geniala idén att köra ärevarv runt våra vänner. Ja. Vänta lite, är det soppatorskar? Så kaxigt det var. En kort stund. Nej, det var inte soppatorsk. Men du har inte hoppat av då, så att det är det där andra problemet vi har. Vad händer nu då? Jävla skit. Vi får bli boxerade istället. Oh yeah. Thanks for the ride! You might drift back in about 3 hours.